Hej på er. Tänkte vi skulle försöka fixa det här på gräsklippan som vi köpte här förra året. Det är en Cab Cadett. Vad hette modellen nu igen? Det står ju på den här. XZ6. Supernöjd med klipparen överlag. Sitter Kawasaki-motor på en. Zero Turn-modell då, fast med, det är ju som en spakstyrd fast med ratt istället. Otroligt smidig maskin. Går jättesnabbt att klippa med den. Det stora minuset är det här plastskyddet. Antingen så var det något som vi inte fick med när vi köpte den. Något för, det här är ju locket för mulchiklipparen. Antingen var det något som vi inte fick med. Eller också är det en urusel konstruktion helt enkelt. För den här, den här plasten ska sitta in bakom. Här står glipa så gräset sprutar ut. Det blir inte klippt. Vi kan ju hoppa lite närmare på så ni ser hur det ser ut. Ska försöka. Ni ser det här. Jag får liksom in fingrarna här bakom. Den här ska ju ligga slimmad. Det är jättestor glipa här. Det enda som håller fast den är den skruven. Och det där järnet, eller bläcket som går in där. Så jag tänker att vi river den där. Ska försöka placera kameran på. Så. Så där någonting. Där så ser ni nog kanske. Vi plockar den här och så försöker vi bygga en bättre modell helt enkelt. Då släpper jag bara. Den här har vi som till exempel då. Nu ska vi se hur den där var. Den var ju på något speciellt. Så, den är till för att hålla upp det där skyddet. Den stoppar vi där i. Jag har precis sköljt av maskin bara lite grann så att därför han är blöt. Då ska vi se om jag får ur den där. Ska den där bara vinkla så där. Så, här ser jag sitter tjock lager med gräs. Och den här ska ju då vara tät. Jag tänker att vi antingen sätter en förstärkning av plåt på den här. Eller också måste vi borra lite hål och skruva fast den. Så vi ska se, jag har inte funderat ut hur jag ska göra än faktiskt. Om vi skulle sätta i den där. Och så skulle jag stoppa i den där bakom och putta dit den. Så, där ska den vara. Undrar om vi inte skulle borra hål här egentligen, två stycken. Bara helt enkelt. Och sätta en skruv med små skallar. Vi använder ju inte det här. Eller vi använder ju bara det här, så ska vi säga. Vi använder ju nästan, än så länge har vi inte använt utkast någon gång. Så det gör väl ingenting om man får skruva den två skruv för att kunna lösa problemet. Annars skulle man ju försöka göra något bläck här som man... För här sitter ju hål sedan tidigare här under. Så då skulle man annars göra något bläck som man kunde skruva fast i de fästena som håller upp den där. Men jag tror vi gör så enkelt att vi bara borrar hål rakt in här två stycken och skruvar fast den. Så tror jag vi gör. Jag kan sätta dit den där igen så det blir lite lättare att jobba här. Nu ska vi se vilka hål var det. Var det sådär? Jag kan ta den allt gräs här. Hur var det där nu då? Var det så? Så där var det. Så ja. Så. Nej men så gör vi. Jag plockar fram lite grejer så återkommer. Så jag har kikat lite på hur vi gör. Fundera lite. Så vi gör så här. Vi stoppar i den där. Där i spåret. Stoppar in det där bläcket där bakom. Och så ska vi försöka få i den där. Så vi kan skruva fast den. Så där blir det då. Det är ganska halvkast passform oavsett. Skruvar vi dit den här igen. Sen gör vi som så. Jag kommer att borra ett hål här och ett hål där. Så får den här sitta fastskruvad också med skruv här nere. Kan rent utav räcka med en skruv bara här borta. För att där sitter han ju med den där, så han borde ju inte åka bort. Men jag tror vi gör två hål som vi har. Kör vi M6 där.
Jag skulle kunna göra spår så går att lyfta ur den ur, men jag tror att jag borrar. Vi gör så där. Hucken börjar bli dålig på borrmaskin. Så. Så kör vi en här också. Där någonstans. Så där. Ska jag hämta blåsmunstycket så blåser vi rent lite grann. Ser du lätt? Nu drog jag bara lite lätt med fingrar, då åkte den där den. Så grässprutor gör jag att den där får den på en gång. Kör vi lite M6er på det där, tror jag. Ska ha några lite kortare så vi slipper ha utstick på dem. Behöver inte kapa den så mycket sen. Där har vi en lite kortare. De får inte vara för korta, de ska nå igenom också. Så, och så kör vi. Ja, vi tar svarta istället, då syns det inte så mycket. Där. Och brickor ska vi ha också. Ja, jag går och hämtar det. Oj, hade vi inga kvar där så. Det ska vi ha här. Men det kanske inte har svart. Där kvar, nej. Ah, ja, det är väl inte hela världen, men... Det hade ju varit roligare om de var svarta. Ah, jag ska rota runt lite så kan vi återkomma där. Ja, ah, sådär, nu hittar jag svarta brickor där. Så nu kör vi dit den här, tänker jag. Bara se där. Nu är det här egentligen, svarta brickor är ju ganska onödigt till en sån här grej, men lite roligare om det. Om det inte syns så mycket. Ska vi se om vi får skruva in den där. Han kommer där. Där kommer han. Så, bricka där. Och en skruv där. Eller mutter heter det. Här då. Så. Och så gör vi likadant här. Försöker få in den i hålet. Nu ligger den lite längre ifrån. Och det är just det här på grund av passformen på den som det. Där. Nu ser vi, kanske åker på och får vi någon gäng på den där trås och där. Jag skulle behöva tryckas in lite till. Där kommer lite till.
Där. Plasten är inte lika nära plåten på den sidan som här. Så vi ska se hur vi... Vi börjar nog med att dra den då, som är längst ifrån. Den kommer jag inte ihåg. Så, så han gått ut i nylocken där. Så sitter han där. Skulle ju väl ha haft han lite längre in där. Det vart inget snyggt det där, men skitsamma. Det duger till det här nu. Där ser man då hur dålig passformen är på den här. Den får dras in så mycket. Någonting är det ju som inte stämmer. Undrar om den där är justerbar kanske då när man har monterat den från första början, att han inte har kommit rätt. Kanske går att glida den i hålen, jag vet inte. Känns inte så där på insidan. Ja, någonting i alla fall. Men nu ska det mycket till om den där ska ramla den, känner jag. Vi får se, det är inte dags att klippa gräset än, men vi märker väl med nästa gräsklippning. Om det fungerar så får vi väl återkomma med det. Men likadant om någon är sugen på att någon ska köpa ny gräsklippare, så jag kan, den här, jag kan göra en liten recension om den här. Jag är överlag nöjd med den, det ska jag säga. Det är en, jag har haft ganska många klippare under åren, men det här är nog inte den bästa. Men om man kollar i den prisklassen som de här rör sig om, så är där är nog bäst. I den, så kan jag säga, i den prisklassen så är det här den bästa jag har haft. Annars har jag haft en hel del betydligt dyrare gräsklippare, och de är ju självklart bättre i regel. Ja, det finns vissa undantag, det gör det ju. Men det skulle vi kunna göra. Om någon är intresserad kan vi göra en liten, filma lite när vi klipper med honom och lite sådär. Får ni se resultaten. Jag ska byta knivar på honom. Det är en av de grejerna som jag inte är helt nöjd med. Så att de är bra. Alltså de funkar bra. Det gör de absolut. Men jag skulle vilja ha en annan modell på knivar. Men vi avslutar här. Så får jag tacka så mycket för att ni tittade. Ha det bra allihop. Hej på er.